Hej och välkommen till Plugget och Plugget Online. Den sjätte filmen om potenser tänkte jag skulle behandla lite grann om negativa 10-potenser. Alltså där exponenterna är negativa. Och då ska vi se lite olika exempel hur de kan bli negativa för det första. Om vi tittar på det här första så har vi 10 delat med 10 på 2. Och då har vi lärt oss tidigare att man, när man dividerar två potenser med varann, där de har samma bas, som i alla fall är 10, så ska man ta exponenterna minus varandra. Men där finns det ju ingen exponent. Jo, står ingenting så kan man alltid tänka att det finns en etta där. Va? För det är ju en 10, eller hur? Nu kan jag använda det här och tänka då att det här svaret blir 10 upphöjt till 1 minus 2. Då är vi inne på negativa talberäkningarna. 1 minus 2, då hamnar vi på minus 1, va? Svaret är 10 upphöjt till minus 1. Och vad i hela friden betyder det här, tänker hon nu? Och det är så här, om jag tänker vad det här egentligen betyder, så var det 10. Alltså vi tänker här 10 delat med 10 upphöjt till 2. Det är 10 gånger 10, va? Det är 100. 10 delat med 100. Om jag nu tänker att jag räknar ut det här så blir det här svaret 0,1, va? 10 delat med 100 är 0,1. Vi kan flytta decimaltecknet 2 steg här åt vänster, det osynliga som finns, så får vi 0,1 eller 0,10. Va? Alltså så är det där samma sak som 0,1. Alltså, det här är samma sak som 0,1. 10 upphöjt till minus 1. Okej, om vi istället har så här, 10 upphöjt till minus 2 delat med 10 upphöjt till 3. Då ska vi tänka samma sak, exponenterna minus varandra. Va? Alltså jag skriver som jag tänker här nu, minus 2 och så blir det minus 3 då. Va? Den skulle ju vara minus den. Och svaret på det här, om man använder negativa talberäkningar, det blir 10 upphöjt till minus 5. Va? 2 grader kallt och så sjunker ytterligare 3 grader, ja då blir det 5 grader kallt. No problems. Här så har vi istället multiplikation med 10 potenser där en exponent är negativ. Grundregeln är densamma. Grundpotensreglerna, så är det inte grundpotensreglerna, blanda ihop det, men potensreglerna, potenslagarna gäller här. Här har vi alltså 10 upphöjt i, här fick man ju lägga ihop exponenterna. Så här blir alltså 2, då ska jag lägga dit minus 3. Jag skriver upp så här, 2 plus minus 3, så ser den uppgiften ut, va? Vi har alltså 2 grader varmt och så lägger vi dit 3 kallgrader. Och då kommer svaret att bli 10 upphöjt i minus 1 där, va? En grad kallt. I det här fallet så har jag 2 stycken negativa exponenter. Och jag ska fortfarande lägga ihop dem. Så här blir tanken som så. 10 upphöjt till minus 3 plus minus 5. Sådär. Jag har 3 grader kallt. Jag slänger på ytterligare 5 grader kallt. Ja visst. Då blir det minus 8. Där var 8 grader kallt. Så att potenslagarna, potensreglerna är exakt som vanligt, även fast man har negativa tal.